don't wanna know that you're in town. I don't wanna see how you look now. I don't wanna hear what you're up to. Cause I don't wanna feel how I do, feel how I do. I said I heard it through the grapevine that you were still looking mighty fine. Okej, vart är vi? Ica Maxi, Nacka. Yes, och vi ska handla lite, vadå? Lite krubb för... Vad är krubb för de som inte vet? Typ en pirre, en pizza. Fan vad vi gör! En pizza, lite energi, så här snabba kolott, kanske munk. Jag vet inte, vad ska du köpa? Ja men typ detsamma. Och vi ska möta upp Alpstig och Flink här inne, så de kommer vi träffa nu, så det blir nice. Hallå där! Ni ser den här hela grejen här. Nu har du fast, jag vill inte zooma in på den här enkla, men okej. Jag failade min rakning, så jag fick ett litet jack här. Fick det typ där också. Och jag glömde att ta på någonting över här när jag var hemma nu. Så vi, nu ska, och Majda, du kommer med här ändå. Du ska hjälpa mig och sminka. Jag vet inte om den här är för ljus för dig. Ja, det här blir bra. Blir bra? Det här blir skitbra. Men nu vet jag att jag har det egentligen, så nu... Men vänta. Nej, det spelar fan... Du behöver lite mer. Nej, men... Ja, men det syns. Ska du sminka hela ansiktet nu, Samuel? Ja. Lugna ner dig. Men Samuel, nej, då. Vill du att den ska hålla hela natten? Nej, hallå. Ja. Jo, och Majda, på med lite mer roliga grejer. Och Majda, vad har du gjort med han? Alltså, jag vet faktiskt inte. Jag skojar. Nej, jag täcker bara... Ja, men vad är det för produkter för de 2% kvinnliga tittarna vi har på Samuels kanal? Ja, dålig rakning alltså. Det syns inte, oh my god! Nej, nej, det syns inte. Är det bra? Vänta. Ja. Okej, okay, det är fan bra jobb. Det är fan bra jobb alltså. Tack, tack. Just give me the microphone so I can do some preaching. Give me the podium. I'm only here for public. Vi har saker man består av. Det här kommer gå rakt in i bickorna. Det kommer bara Jag har kört taktisk lök. Ja. Kanske gör mörkgrå istället för ljusgrå. Ja, det är taktiskt byte. Man måste ju faktiskt tänka efter lite. Ja, vem sponsrar den här videon då, Samuel? Bortan. Alltid Bortan. Här har vi då Klasse. Klasse, ja. Han ska hämta min trimmade moppe. Tja! Tja! Men nej, du ska inte filma! Leverans av Burn. Ja. Jag ska ha sponsor, bara kontakta mig så becknar luren är alltid på i fickan. Ja, oh, det är bra. Den går bra i 55 då? 45 är det. Stel, trimmad moppe bredvid klasse 2. Nej, klasse åker, vad fan. Mitt gympass är redan börjat, jag kör cardio nu alltså med den här. All right, så nu har vi in och handlat och vi fick 3 påsar där med lite smått och gott. Skulle inte säga att det är de nyttigaste grejerna. Eller jo, vissa påsar är fan. Eller nej. Nå, den här har typ, det var kakor också. Ja, vi har köpt jävligt mycket grejer, allting på typ 600 spänn någonting. Och vi har ett flak burn där också. Brin. Sponsrat av brorsan, han vann en tävling och fick han 15 stycken flak och vi har tröttnat på dem, så vi tog med det. Nu väntar vi bara på en buss som ska ta oss till Liljeholmen och där ska vi gymma. Och den här själva 100K specialen är då att vi ska vara på ett gym och gymma typ hela natten. Och egentligen stänger typ gymmet klockan 12, men vi kan ju då köra hela natten om vi vill. Alltså de har öppettider fast de har inga stängningstider. Ja. Så kommer man in innan 12 så... Man kan man vara där, men man kan inte gå ut och sen in igen. Dörren lås, den låser liksom i klockan 12, så ingen kommer in liksom. Så det är, vi kommer köra där tills det liksom öppnar och börjar komma in lite folk, då kommer vi dra. Så vi, ja, och därför behöver vi lite grejer liksom för att överleva. Överleva? Ja, men ja, det låter som att vi ska... Ja, men, extreme survival. Fast, vad fan, ja, vi ska gymma ganska mycket. Ja, men nu är det mycket snack, gilla videon så kör vi bra, jättebra, hej, hej, hej. Vart fan ska vi? Vi ska till gymmet. Vi ska flytta hemifrån, så vi har tagit med oss jävla massa packning. Nu är vi på bussen, nu. Alla har varsitt säte. Två säte. Jag lovar, John är där i mörkret, men man ser inte allt. Man ser lite Flink. Och det ligger grejer lite överallt här. Och ja, vi är på väg till slussen. Och vi börjar närma oss. Den här borren har fastnat där, så köper man en, då får man 2. Så det är liksom, köp en för 2. Mm. Nu kör vi, kolla här. Kostar ändå 25 spänn för en, så jävla bra. Fast nu får jag 22 för 25, det är ändå bra. Ja, inte alls mycket mat här, annars jag inte. Nej, verkligen, vi behöver mer. Kolla nu, kolla här. Det är så vackert. Funkar inte det här nu, är det väldigt jobbigt. Ja, tänk vad, ja, men då knäpper vi ner. Men nu, alltså, du tar ju bara... Nej. Ja. Nej! Det är det här, men det är... Ja, det är exakt samma sak förra gången också, men då gjorde vi...
med den här. Nu har vi gått av tunnelbanan och vi är i Lilleholm just nu. Vi har inte långt kvar till gymmet. Det är bara ner här till höger. Ja, precis. Och vi börjar närma oss. Vi har så jävla mycket grejer som vi såg innan, alltså det är helt sjukt. Och jag bär ju också jättemånga väskor jag har hört. Jag vet inte egentligen vad jag gör här, för jag tränar inte särskilt mycket. Jag tränar typ en gång den här månaden. Jag har bara köpt massa kakor och pizza och skit. Ja, nej, jag ska softa typ. Bra fråga vad jag ska göra här egentligen, men nej, vi kör. Pressing that you the subject is stressing me over nothing. Välkommen Dubai. Tack, tack, tack. I wanna see how you look now. I don't wanna hear what you're up to, 'cause I don't wanna feel how I do, feel how I do. Det här är Sveriges bästa gym. Ja, det är det. Och om det inte det här är det, då är det ju fan gymmet Kiruna eller något annat liksom. Det finns ingen som slår det här. SB-brillorna, bra till allt. Vill du ha en burn eller? Ja. Och de är fan kalla. Okej, sådär. Nu har vi suttit och snackat här i typ 40 minuter, jag vet inte. Och vi har försökt snacka. Vad gör han? Vad gör han? Ja. Oj, vad det smular jag. Pre-workout. I alla fall, vi har suttit och snackat här nu i 40 minuter. Vi ska ju köra någon challenge. Vi ska inte bara gymma liksom här natten. Vi ska ändå göra någon challenge. Jag är med en hästmask. Jag ska visa den sen. Och vi har... Vad vi kommer överens om då? Okej, vi ska köra bänkpress. Vi tre är typ lika starka i bänkpress just nu. Så det är perfekt. Så vi ska köra 80 kilo. Och sen ska vi köra en 5 minuters timer. Och den som gör mest... eller den som gör minst reps på 5 minuter på 80 kilo bänkpress förlorar. Och då tänkte vi ut ett straff här och vi har kommit på det bästa straffet. För alla vi tre hatar crossfit. Alltså det finns som inte vet vad crossfit är, det är när man liksom kör ganska typ låga vikter, mycket såhär, bara, vad ska man säga, typ snabba, man löker med, eller vad, hur ska man berätta? Med hög intensitet, låga vikter, typ såhär väldigt tekniska övningar. Det funkar till oss, vi drömmer mardrömmar om nätterna. Vi hatar crossfit. Om crossfit, det går inte, alltså det skär sig i hjärtat för oss. Man kan köra crossfit här, så vi ska köra en 10 minuter crossfitbana. Av ren plågning liksom. Ja, det är ren plågning, alltså... Det är hemskt, det är hemskt. Ja, vi kommer blöda innan bords. Det kommer inte synas, men vi kommer blöda. Och vi kommer drömma mardrömmar i veckor. Men, det är inte slut där. Nej. Utan den här jäveln har ju med sig en hästmask. Ni har sett den förut. Inte alla kanske, men det är så här hästhuvud. Så gummi. Ja, det är hemskt. Man lökar så jävla mycket och den... För grejen är att det finns ju typ inga hål man kan titta ut i. Nej, men alltså den är så lökig. Det är så här, det är silikon. Jag vet inte, det är från IB i alla fall och det förklarar ju bara halva grejen liksom. Man ska på sig den. Jag börjar faktiskt svettas lite redan när jag snackar om det nu. Alltså jag mår dåligt. Jag börjar så här skaka och... Jag blir typ rädd. Ja, jag vet. Jag sitter här och så här mår dåligt. Man ser ingenting. Alltså jag är rädd nu. Alltså på riktigt. Jag mår dåligt. Jag kommer ge allt för den där tävlingen. Jag med. Jag torskar på det. Vi vill bara tacka gymmet i Stockholm för att vi får göra det här. Jag har inte sagt det innan, men vad är det, Anna va? Joppe frågade Anna om det var okej att vi liksom var en natt och filmade och så vidare till den här videon. Och hon sa att det var okej liksom. Så tack till dig och tack till gymmet i Stockholm för att vi får göra det här. För att jag tror inget annat gym hade ställt upp på det här. Så tack som fan. Okej. Sampe. Taggad grabb. Snart ska det dags för bänktävling. Och den här grabben. Jävligt pigg. Det ser inte så ljust ut för dig, Sampe. Den är bara halv ett. Halv ett. Klockan är halv ett. Och vi har kanske 6 timmar till. Vi har jävla massa timmar framför oss, Sampe. Det kommer bli ett helvete det här då. Och speciellt för den som kommer behöva köra crossfit. Kvällens första pizza, FG. Ja, se på den här jäveln. Det ser fin ut efter. Sampe, sitter du och jäspar? Nej, det var någon minut sen. Så just nu sitter vi här i crossfit-hallen, eller vad man ska säga. Och... Ja, det här ska köra crossfiten. Eller den som förlorar ska köra. Vi vill kolla ut lite grejer man kan plågas med här. Där är en variant då. Och det är liksom... Man ska... Kör den här liksom. Nu blir det fattigt. Hela vägen dit liksom. Och med hästmasken, glöm inte det. I här. Hinderbanan här, klättra. Åh, jävla, såg den inte? Det är sjukt lalligt där. Okej, nu är det dags för lite krubbar då. Vi ska köra bänkpress-tävlingen snart. Så det är jävligt nice någonting i kaggen innan liksom. Så du trycker in pirre för typ halvtimme sen. Ja, den alltså. Ja, och jag och Joppe kör på taktiken liksom så här kvarten innan liksom. Snabba kolhydrater. Ja, precis. Han står ju mickas in nu. Så det är bra. Det här ska bli jävligt gott. Klockan är... Samma mycket just nu också, snart kör vi. Okej, nu håller vi på att byta om här då. Och vi ska köra igång tävlingen om typ så här
Ja, bara några. Ja. Kör. Vi ska köra om typ så här 5-10 minuter. Så vad du får byta om och förbereder. Det är dags. Det är en annan här på gymmet. Och det är en ryss. Fast han drar, han är ryss. Ja, men han drar ju snart. Han drog Axe-spriden. Det var jag. TB Falun 2010 typ. Okej, vi var beredda. Flink. Kör några PVO när du är Jonsson. Vet du, är den där läskiga? Ja. Ta någonting och drick snabbt. Ta vatten. Mm. Ja, jag är redo. Kepsen ska vara framåt. Sådär ja. Och jag har linne. T-shirt. Och sen kör vi. Udin då. Så jag kommer löka rejält. Nu kör vi! The show lights are bright, we keep that dark shit backstage. We make it all seem alright, cause we're of that age. It's tons of ashtrays, and tons of smoking cards. Tons of pain, I slice my skin on a broken heart. But it's all for art, it's all for bad religion. It's all for 3-second highs like it's badminton. It's all for bathrooms, and hidden flask and bags. It's all for cook. Så vi vet inte vem som ska börja. Och därför kör vi random.org, en gammal goding. Vi är 3 stycken som ska köra. Och du är 1, 2, 3. Ja, nej. Han är 1, John är 1, jag är 3, Flink är 2. Ja. Yes. Och det är alltså i den ordningen siffrorna kommer det bli det. Där får börja liksom. Det är Joppe som börjar. Det är jag. Det är Joppe som börjar. Okej. Okej. Och vänta. Ja. 3 är sist. Okej. Okay. Det är bra. Men vänta, var det inte 3 först också? Nej. Det är 1. Jaha. Okej, här. Jag... Okej, okay. Så John börjar köra och jag och Flink får inte kolla på. Vi ska gå, för vi får inte veta resultatet. Det är bara Alpsig som får veta det. Sen ska han avsluta i slutet. Så det blir mer spänning liksom. Yes. Så vi kör igång. Heter John, kallas för Joppe, Boikerman. Bor på Ingarö. Mitt max mängdpress är 120 kilo. Hoppas att jag ska kunna göra kanske 40-45 reps på 80 kilo. Men ingen aning. Det står mellan mig och Flink. Jag är ledsen med Sampe, jag tror inte han fixar det. Vad har du för form just nu? Kaggen talar ju för sig själv. Men jag är lite en blandning mellan off-season och on-season. Det är lite från dag till dag då. Ja, jag har hört att du har skadat tidigare. Vad var det? Jag har brutit foten, så jag har gått på kryckor i 3-4 månader. Så det är bara bänkpress jag liksom har kört. Det är discopass på gång igen. Liksom. Så, Jag heter Samuel, a.k.a. Samuel V2, Sampe V2, bor i Stockholm. Ja, alltså jag är inte bästa personen i bänk, men jag tror ändå jag har en bra chans alltså. Men kanske inte en vinst, men inte sista i alla fall. Mitt max är 105, så det borde gå okej. Okay. Hur många reps tror du får på 8 kilo? Den är svår. Jag har aldrig kört den här tävlingen någonting, så jag har ingen aning så här. Men alltså jag vet inte, Runt 30, det är typ det. Vad är din form just nu? Alltså okej, formen just nu. Jag vet inte hur många som har följt min träningsfira, men den är inte den bästa just nu. Helt ärligt, den är ganska dålig just nu. Men jag ska börja steppa upp den nu. Hur ser kagen ut? Kagen. Allt är rip som sagt. King, nu kör vi. Mitt namn är Alexander Flink, jag bor i Hammarby Sjöstad. Vad tror du inför dagens tävling, var är max och vem vinner? Alltså jag vet inte riktigt vad jag tror vad som kommer hända. Min max ligger i alla fall på 110 kilo. Alltså jag är lite osäker på vem, jag är ganska säker på att John tar hem där, för han är jävligt djurig i bänken. Och den som kommer sist här, jag tror faktiskt på Samuel. Ganska säker på det. Formen i bänkpressen, den sitter ganska bra, jag börjar få en bra brygga. Jag kan justera lite bättre, men ser helt okej faktiskt. Det ryktas som att du kör väldigt mycket powerlifting, är det så? Jag kör inte powerlifting, jag tycker det är väldigt roligt. Och när jag kör powerlifting, då kör man inte så många reps. Och det vi ska göra nu, det kör många reps. Så jag får se hur det går, men hoppas bästa. Vad tror du nyckeln till att vinna då? Att jag håller bra form under hela racet kan man säga. Inte köra för hårt på en gång. Man kan trötta ut sig för mycket, då kan det bli svårt. Det tror jag. 3, 2, 1, kör! Tonight, light.
fan. Ja, Joppe. 25 stycken efter halva, 37 totalt på 80 kilo. Det är riktigt starkt ändå, tror jag. Det här blir svårt för de andra. Jag håller på att kalka upp lite här. Kalk är jävligt bra för man får ju jävligt mycket bättre grepp. Så det hjälper till lite bra. Nu är det min tur, du är jävla bra. Jag vet inte hur mycket John fick, så det här blir jävligt läskigt. 3, 2, 1, kör! Enjoying how this process is going. I'd rather just know nothing than to see you with someone else. I don't wanna know that you're in town, but I don't wanna see how you look now. I don't wanna hear what you're up to, 'cause I don't wanna feel how I do, feel how I do. I said I heard it through the grapevine that you are still looking mighty fine. I don't even care to see the damn truth, 'cause I don't wanna feel how I do, feel how I do. Vad tror du om dina resultat? Jag tror jag fixat det här faktiskt, men jag var jävligt kaxig innan, jag trodde jag skulle fixa 100 stycken, det gjorde jag inte, men jag är jävligt nervös, Flink hade ett riktigt bra adrenalinpump där, men jag tror jag fixar det. Vem tror du torskar? Sampe, jag är ledsen. Vad tycker du om ditt resultat och vem tror du vinner? Alltså jag tycker jag presterade jävligt skit om jag ska vara ärlig. Jag vet dock inte vad som bra eller dåligt för jag hade kört den här tävlingen innan. Men jag tror, alltså Flink är jävligt besviken, jag tror att han kommer torska och John vinner. Vad tycker du om min insats och vem tror du vinner? Nej, alltså jag kunde gjort det smartare. Jag är inte van vid att göra så många reps. Det är inte min grej. Jag måste vara ärligt, tror jag faktiskt att John trendar. Vem förlorar? Hej Samu. Ja, jag är så nervös. Alltså, hur känner ni grabbar? Jag är inte varit så nervös. Jag är skitnervös. Jag tänker inte köra crossfit på film. Alltså min bicka typ skakar. Ja, vi har resultatet här som sagt. Och vi kan ju börja med vinnaren. Och som ni kanske väntar er så vann John. Hur går det då? Nej, det får du veta sen. Nej, säg! Nej. Eller? Ja! Åh, vad Ja. Nej, det kommer inte. Ja, nu håller käften. Det är så här att jag tror YouTube gillar resultater för Samen Torska. Ja! John vann på hela 37 set, eller 37 reps. Vad fint. Flink fick 33 stycken. Och Samuel fick 23. Det var kul. Han var giftklassad. Det var nästan så att... Okej, kolla. Vi har precis...
plåster på andra nere. Men det vi har märkt att det är orangea grejen som ligger där. Jag körde precis där, sprang skiten till typ en av de här konerna. Och så fort det tar stopp så dras man tillbaka med sin jävla kraft. Jag var ute på att typ slog igen mig precis. Flink lyckades precis hålla bak. Allt gick flög bak typ 5 meter. Ja. Alltså, det roligaste jag sett. Så vi ska gå ut för att för varje kon som vi klarar så får han en mindre minut han måste göra. Och det är så att ha 10 minuter. Så tar han de här 3 så är det 7. För det samtidigt vet är att det tar tvärstopp. Han kommer få vara att bli trögare och trögare och trögare. Ja. Men det kommer ta tvärstopp om han inte flyger bak. Yes. Så det här hoppas vi på att han burpar igen. Okej, han ska börja med, han får en chans att förkorta tiden. Så han ska sätta på sig den här och springa bort till de där 3 kronorna. Yes. De 2 första kronorna eller kronorna tar bort 1 minut var och den sista tar bort 3. Så totalt 5 minuter. Han kan ta bort 5 minuter och det får han en chans att göra. Ja, av den totala 10. Exakt, och sen börjar hela banan. Yes. Vad har vi då först? Det börjar med den här släden. Där han alltså ska springa bort dit. Till konan. Och tillbaka. Sen så kommer han direkt till den här. 30 sekunder av den här. Nu är det bara pisat att jag gör det här, men okej. Okay. Jag måste visa, det här är bara för att visa. Vad fan är det, vad kör du? Jaha, så, 30 funkar. Sekunder. Sen kan man gå till den här bollen. Den ska jag helt enkelt ta upp. Och sula ner i marken. Ja. 30 sekunder. Sen ska jag stå på balansbrädan. Nej, vad skojar jag. Sen ska jag köra den här. Då. Vi kör den här, så steppa upp, ner. Ja, den är på ryggen. Fast den är på ryggen. Hur mycket kilo är det? 10 liter. Upp, ner. 30 sekunder. Sätter den här helvetesgrejen. Fredande som fan. Ja, alltså när hon kör här på gymmet tar de ju på halva stället. 30 sekunder. Ja, jag tycker jag gör för jag mår dåligt. Ja, och så runt sådär. Och sen runt så, 10 minuter. Om man inte får bort lite tid med den här. Ja, jag måste pissa, så ja. Och hästmasken ska på. Hästmasken ska på, jo. Let's go. Okej, okay, jag behöver inte ha den här på den här grejen. Nej. Så det är tur det. Nu kör vi, jalla banan för alla. Jag har aldrig kört det här i hela mitt liv. Åh, oh, nej. Ja, du måste ta i hårt, annars kommer du måste, ja. Kör. Okej. Kör. Nu blir jag prankad. Nej! What the fuck? Fan! Fan! Det tog ju stopp! Vad ni gjort? Ni prankade mig! Det är prank! Det är det! Jag slog ihjäl mig! Va? Jag flög som en... Jag kom till första. Vi skulle ja. Satt den i bröstet typ så att han bara... Men vänta, du var prank! Jag var prank! Fuck you! Men alltså kolla, jag gick ut, alltså full acceleration. Jag kom hit, så po! Filma nu. Nej. Men vänta, vad kommer jag till? Mitt? Nej, det kommer. Vi ger dig 1 minut av dagen. Ja, det får jag. 9 minuter. Ja, 9 minuter. Yes, let's go! På med masken, kör! Okej, bröd sommen. Och nu, 1, 2, 3! Åh, jävla häst! Tillbaka, vänd! Vänd! Två! Bra! Tillbaka! Spring! Vi vänder den åt dig, på nästa övning, kör! Jabbar! Kör! Jag kommer bra med men kör! Djupare! Hur många? Men, tills... 10 sekunder! 3, 2, 1... 10 sekunder, nästa övning, kom ut! Gå hit, kom nu! Kommer! 2! Nästa! Håll här! Där! Håll där! Upp och kasta ner! Det där gruppen fixar du! Det här är gruppen! Men hur kan man fungera den här bollen? Jag har inte sett det roligare. Alltså det är helt sjukt! 3, 2, en till! Där är vi! Kom till nästa övning! Här går sången! Jag kommer dö på riktigt. Det går inte alla sådär. Vill du köra ett varv utan den eller? Ja, alltså, jag tror att vi har på den. Ett varv utan den? Ja.
Oj, vilka armar! Oj, vilken arm! Lite djupare kan du. Nu är det på benen. Hur länge har jag kört? 4 minuter, 10 sekunder. Så här, paus. Oj. Det här känns lite som motivation för att bli bättre i bänk eller? Vänd magen. Jättebra träning där Sanfe. Alltså kasta en boll på dig om du. Ja, lite tempo då. Hoppa sådär lite. Fan, har du kört den här förut eller? 5, 4, 3, 2, 1. Bra kameran Robert. Jag skulle säga att den här graven är rätt. Animal. Ett animal. Inte riktigt. En crossfitter! Kolla! En animal alltså. Det går inte, han är för stor alltså. Åh, skönt. Oj, en dubbelvicka nu då. Han kommer få höra det i alltså 2-3 år framåt. Att han har kört crossfit. Ja. Alltså, det, så här, när John träffar... Jag lackar hans det. Ja. Nej. När John träffar Samuel... Ja, okay. Du är lite glansig. John kommer komma på Samuels bröllop och bara säga till hans brud bara. Han kör crossfit. Han har kört crossfit. I 9 minuter. Ja. 2017. Och det finns på film. Och det finns på film. Vad har du lärt dig då Samuel? Ja, jag lärt mig att bli bättre på bänk så slipper det här. Det här är definitionen av många dåliga grejer. Jävligt jobbigt. Och hade jag tagit några fler reps i bänken hade jag sluppit där. Så det är mitt eget fel, men... 15 till röst. Fuck you! Jag tror low-key att han ville göra det här typ. Nej, är du skön? Nej, nu får du se på video sen, om du inte fick det. Ja, det var... Nu ska vi gymma vanligt, men jag måste nog chilla ett tag. Vill typ ta en dusch helst, men... Ja. Kanske inte någon idé. Okej, så just nu sitter vi och chillar, vi sitter och käkar. John käkar en munk. Jag käkar den här baren som jag fick i tuben där. Gratisbaren. Gratisbaren. Jag sitter och jag duschar av ansiktet för den här masken, hästmasken. Alltså, jag typ klirar mitt ansikte för att jag hade på mig, så jag bara sköljde av ansiktet. Druckit upp den här då, har en till kvar. Sen efter det här, alltså, tror jag ska pumpa på riktigt, alltså helt ärligt. Jag vet inte riktigt vad vi ska köra eller vad jag ska köra, men jag ska nog chilla typ så här 20 minuter, en halvtimme till. Vi ska vara här typ 2-3 timmar till, så ja. Men tiden går fan jävligt snabbt där. Vad är klockan? Klockan är någonting med 3, den är... 20:03. 20:03. Så ja, det är typ ja, ganska ljus ute nu. John händer på solglasögon för det är ett soluppgången nu. Exakt. Det blir ett starkt ljus faktiskt. Ja, UV-skydd. Ni vet när folk säger att de aldrig skulle spela in i porrfilm hur mycket pengar de fick. För att den skulle finnas på nätet resten av deras liv. Det är exakt samma princip med Sampes film. När han kör 9 minuter crossfit. Den här filmen kommer jaga han för resten av livet. Bra Sampe, bra jobbat. Klockan är 3:30 på natten. Alla börjar bli lite trötta, Flink också trött. Samuel däremot, han tog med sin kudde för han skulle se någon rolig bild eller något, men ja. Grabben har ju somnat. Jag vet inte. Samuel! Hallå? Ja. Tja. Det är klockan. Barnet är klockan. 03:34. Kom igen! Det är med hästmasken. Det är bra. Nu jävlar. Kom igen nu! Kör vi! Ja då! Klar är jag! Tryck! Kom igen! Häst! Häst! Här då! Nej. Bra. Är du Linus Kalén eller vad fan är jag här? Okej. Det är till dig alltså. Kör vi! Du är redan... Jag kör ju 37 set på 80 kg, men han kör mer alltså. Kalla stången på bröstet där. Sådär. Tack. Jag tänkte dra igång ett riktigt ryggpass nu, alltså ett riktigt...
originellt ryggpass. Klockan är 03:50 och jag drar igång ett riktigt ryggpass. Rygg och mage. Han har återuppstått från att döda helt enkelt. Ja, jag känner dock att jag är jävligt svag. Men vi kör ändå, vad fan. Ja. Om du undrar så tyckte John precis typ 10 sets 80 kilo bänk. Nej. Jo. Jag är sjuk, eller? Han är helt galen, ser den här grabben alltså. Hur mycket klockan? Typ 24. Det börjar komma ut folk nu. Det är typ 3 andra här. Ja, det är bara... Gymmet öppnar ju klockan 4, så det börjar trulla in lite människor. Eller ja, människor, men det är 2 stycken. 2 jävla kämpar. Ja. Det är lika mycket kämpar. Och vi då? Undrar vad fan de börjar tänka när gymmet öppnar 4 och vi är redan här. Vi är redan 4 grabbar här som står liksom pumpar järnet. Herregud. Ja, de vaknar nu, så vi... Ja. Vi vaknar inte nu. Så om man pumpar på bra. Oj, oj, oj. Fast det går så. Klockan är 04:31. Jag kör rygg. Snart blir mage. Sen... Sen posting. Sen ska vi posta lite bilder. Sen ska vi fixa en grej i slutet. Vi har inte snackat någonting om det. Men det blir en surprise. Det blir en surprise. Och sen donken. Sen blir det donken till frukost. Sen hem och slagga. Saker som jag undrar är hur Samuel pallar sitta och köra mage. Den här klockan är 10:05. John duschar. Flink sitter och käkar den. Och Samuel kör mage. Han bara pushar på här. Ja. Många frågetecken alltså. Ja, snart 17:30. Samuel duschar. Jag har precis tagit lite bilder och så är posingrummet. Vi ska nog till donken. Om det är i Slussen eller här vet jag inte riktigt. Här är Samuel. Kom ett år. Ska jag få typ ett hus? Samuel, du har 100 000 följare. Ja, du får fan dags att slanga av hår. Nej! Hitta. Jag tänkte ha det som special först. Nu lämnar vi. Ja. Ja grabbar, nu är vi klara. Vi signar ut. Vi signar ut. Hur många timmar har vi varit här innan vi drar emot bara? Alltså, vi har ju 6 timmar. 6 timmar? Ja. Alltså det har gått snabbt. Det har gått snabbt. Oj, nej, fel så. Vi har precis städat undan efter oss. Ingen gillar de som inte städar. Fast vi städade lite också för några timmar sedan också. Ja, alltså, vi har städat under tidens gång liksom. Ja. Det är så jävla fan hat och människor som inte plockar undan efter sig. Åh. Halsen. Luft. Fucking ont alltså. Får du ont i halsen? Det är första luften på 6 timmar. Åh, oh, det måste bara. Åh, oh, det ser ut som ett spöke, kolla, helt jävla blek. Åh, oh, mina ögon! Åh, oh, kolla upp i himlen! Aj! Det var värt det! Åh, jävlar vad det är, alltså. Man måste ju fira lite också, så jag köpte en prinsesstårta förut. Jag tror den här är ganska tinad nu, men det är skit jag i. Och... Nej, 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 men John, locket sitter fast. Åh! Som, nej, stå så här. Nu blev det som det blev. Där satt marsipanen. Men ta bort den där så man kan skriva bra där. Ja, nu... Förlåt, Liljeholmen här. Alltså, kladdar du så jävla mycket? Jag har aldrig gjort något sånt här i hemmet. Vad gör du? Jag var ju fulare. Jag gav upp. Vad gör du? Så, men vänt. Men nu får du platta till lite så att det blir det locket. Så vad gör han? Sluta hejta och supporta lite istället. Jag vill titta på den. Okej, okay. Och nu ska jag skriva... inte 1000 k som alltså... Och vi gör det här liksom helt jävla... 100 k står det! Vänta lite, vänta lite. Nu ser man, om man så här tänker till lite. 100 000 subscribers, bro. Ja. Tack som fan alltså, och du gör ju en fin tårta. Samuel, upp på bron och langar den. Ja, jag bara sett att det stod faktiskt 100 k på den här. Jag vet inte riktigt, nu kan man inte se det, men det stod. Och tårtan var fin från början också, men ja, den är inte längre. Så, låt den flyga. Nu låter vi den flyga så drar vi en Soboja! Fan vad det ekar, oh, nej! Åh oh, jävlar, vilken smäll. Och där flyger den. Sådär, då har man ju dragit en fin liten Soboja i slutet. För ni som vet, ni vet. Ja men fan, jag tänkte avsluta videon här. Så jag vill bara tacka som fan till alla som har kollat videon. Om ni diggar den, glöm inte tumme upp. Om vi ska göra om något liknande, fast det tror jag inte vi gör. Eller?
Ja, det ska... Det är då 10k likes. Kanske det händer något liknande, jag vet inte. Men fan, tack till 100 000 subs. Det betyder verkligen fett mycket, det är fett nice. Och tack till Joppe. Och Link. Oj, Claren där. Alpstig såklart bakom kameran. Ja. Ja, helt ärligt. Ni som, om ni vet någonting om träning och så, vad tycker ni om CrossFit? Alltså jag vet gärna veta på riktigt. Det vore kul. Så tack för att ni kollade på videon. Så får ni så bra. Peace. I hear the freeze, freeze, freeze come out.